Tilldela och inaktivera en pedagogisk planering i Unikum. Du börjar med att gå in på den klassen som det handlar om och fokus. Och när du kommer dit så ser du vilka pedagogiska planeringar som eleverna faktiskt jobbar med som är aktuella just nu. Innan jag tilldelar då en ny pedagogisk planering så behöver jag ju se över, är alla de här aktuella, de som faktiskt ligger här? Nej, Astrid Lindgren, det jobbade vi med förra terminen, så den borde ju inte visas upp i den första översiktsvyn för eleverna eftersom den faktiskt inte är aktuell just nu. Så jag behöver inaktivera den. Och i och med att jag gör det så kommer den att försvinna från översiktsvyn, men den kommer fortfarande gå att hitta igen antingen under gamla pedagogiska planeringar för eleven, eller om det nu var så att jag låste IUP:n i fjol, så kommer den att fortfarande vara synlig i den IUP:n, i den tidigare IUP:n när jag går tillbaka. Så jag ska inaktivera den här, jag får absolut inte ta bort den, för det är ungefär samma sak som att eleverna hade haft en pedagogisk planering på sitt skrivbord, hade kanske gjort kommentarer, anteckningar i det, och så väljer jag att knövla ihop, riva sönder och kasta den, och då är den inte att få tillbaka. Det jag gör istället är att inaktivera, vi sätter in den i pärmen så att den inte ligger liksom på första sidan så att säga. Tilldela till 4C. Då får jag upp vilka elever jag har. Jag får också upp vilka pedagogiska planeringar jag har i min pedagogiska planeringsbank. Kanske inga skrupler, de ska inte ha den här pedagogiska planeringen. Hon kanske har svenska som andra språk. Jag väljer att klicka för sagor och tilldela planeringar. Nu har de här eleverna fått den pedagogiska planeringen. Härefter kan jag då gå in, jag står fortfarande i fokusmodulen, gå in och kika på Dixie Donna. Vad står egentligen i hennes pedagogiska planering till exempel? Där står ingenting än. Den här pedagogiska planeringen kan också Dixie Donna se om hon står på sin startsida. Så kommer den att synas här under mer om Dixies lärande. Här kan hon se då sin pedagogiska planering. Hon kan gå in och kika på den. Hon kan också visa innehåll. Då ser det ut så. Hon kommer också att se den från den här vyn. Från IP-vyn och mina omdömen. Och under ämnet svenska så kommer hennes pedagogiska planering att vara synlig. Under underlag. Här. Så nu har vi tilldelat den här till klassen. Den här vyn känner ni väl framförallt igen. Vill ni se hur det ser ut för klassen? Gå på fokus. Här har ni de pedagogiska planeringarna. Och den här får ligga här tills ni har sparat ner IUP:erna, låst dem, terminen är slut. Så kan ni välja att inaktivera. Och är det så att ni vill gå och kika på vad de tidigare haft, så finns de här gamla också.